Hej och välkomna till Båtbyggarmåndag här på bloggen. Idag har jag hamnat och byta ut ett par gamla rostiga kölbrickor här i en gammal 70-talsbåt. Ja, jag brukar säga så här i och med att jag mest jobbar med plast. Sånt som det finns gänger på, det ska inte jag hålla på med. Men jag vet inte hur jag hamnar på det här jobbet då, för det finns ju definitivt gänger här. Så att jag har beväpnat mig med en schysst hylsnyckel här och förlängningsskaft och sådär. Så att då är det bara att lossa på kölbultarna då. Nu har jag ju då, jag säger som brukar göra i sådana här matlagningsprogram. Nu har jag förberett lite grann då. Så att jag har lossat mig, kollat att det lossar bra sådär. Det var inga problem här. Då får man ju lossa de här bultarna. Där var bulten loss. Den andra här är redan förberett där då. Och där har den gamla rostiga kölbrickan. Ser ut sådär. När man tittar på den så här ser den inte sådär. Den är ju inte helt genomrostad, men det är ju klart angripen av rost då. Så att det kan ju vara schysst att byta ut den. Känna att man har schyssta kölbrickor. Och sen slipper man ju rostigt vatten som far omkring här nere då. Den andra brickan tar vi bort. Sen har jag låtit tillverka en nya rostfri bricka här. Och då har jag gjort en hel bricka istället för en tvådelad. Så det blir lite bättre. Så då är det bara att lägga ner den. Där ska man ju förstås ha lite tätmedel under här då. På med bultarna igen och dra dem för kung och fosterland. Allt vad man orkar i princip brukar det vara. Sen är det klart. Sen om man vill så kan man efter ett par dagar kan man komma tillbaks och efterdra lite. Man brukar kunna dra ett kvarts halvt var till när det har satt sig lite grann. Häng med på bloggen så kommer det fler spännande inslag här framöver. Hej då, ha det bra.